en PowerPoint-presentation, men det gick inte, tekniken funkade inte. Så jag kommer och smygtitta här på skärmen. Först vill jag gärna tacka arrangörerna för den här konferensen och även tacka er som har kommit en lördag eftermiddag. Jag kommer att presentera mig, min organisation och sen min upplevelse när jag kom till Sverige. Därefter kommer jag också ge en bild av hur det ser ut i Sverige när det gäller om problemet med hedersrelaterat våld och förtryck, men även hur islamister och andra religiösa traditionella krafter har fått fram sina positioner i det svenska samhället. Om mig, som en sexåring blev jag könsstympad. Det var min mamma som lurade mig. Som 16-åring blev jag tvungen att bära slöja. Något som jag inte ville ha, något som jag kände mig kvävt under slöjan. Men jag fick inte säga nej till det. Oftast brukar jag säga att slöjan är frival att välja den, men det är livsfarligt för dig om du inte väljer den i många olika sammanhang. Som 17-åring fick jag se ett stort kalashnikov av min egen bror här, som ville gifta bort mig med någon som jag hade aldrig sett eller träffat innan. Någon som var mycket äldre än mig. Det resulterade till att jag rymde hemifrån, bodde under jorden i 5 månader. Och då också började jag öppna ögonen för vänsterns engagemang, vänsterns aktivism om en bättre värld, om jämställdheten, om jämlikhet. Jag lärde mig ordet jämlikhet och jämställdhet av vänstern. Och de var ju också en del av den gruppen som hjälpte mig verkligen. Ställde upp för mig, trots att det var mycket farligt mot dem. Och sen när jag kom till Sverige, då tänkte jag, wow, nu har jag hamnat i världens mest jämställda land, Sverige. Men det tog inte så lång tid för mig innan jag såg att hederskulturen hade flyttat hit. Att mörka krafter har påverkat även det svenska samhället. Redan på SFI-skolan betraktas jag som världens lyckligaste kvinna för att min före detta man bestämde inte vart jag sitter i klassen. Att jag fick sitta bredvid vem jag ville i klassen. Därefter hörde jag hur kvinnor eller unga tjejer inte fick använda sin busskort efter SFI-lektionen hemma. Hur många av dem inte fick ha sin egen bankkort 2017. Det ser ut fortfarande, tyvärr, i många olika kommuner exakt på samma sätt. Att det är männen som härskar hemma. Att det är männen som bestämmer. Och att det är kvinnorna som måste lyda. Trots att det är inte Iran, det är inte Saudiarabien, det är inte Algeriet och andra länder. Så småningom hörde vi om hedersmorden också. Och då visste jag personligen inte att ett hedersmord, ett par, hade skett redan 86. Därefter blev det ett hedersmord 1994 i Göteborg. Därefter skedde ett annat hedersmord 96 i Umeå, Sara 15 år. Därefter skedde ett annat hedersmord 99, Pela Atrushi, som bodde här och sen lurades tillbaka till mitt gamla hemland och blev mördad där av sin pappa och sina farbröder. Och innan det, 1998, gjorde jag en dokumentärfilm, reportagefilm. Jag är inte professionell filmare, en amatörisk film. Och då började jag visa den i Sverige innan hon blev mördad. Och jag blev hotad i Sverige. Att jag får inte visa den här filmen, för då kan man påverka invandrare som grupp, mina etniska grupper, det var en sida, men också andra sidan, bland de vänsteraktivister. Att det här är ju rasistiskt, vi ska inte prata om det. För att vi kan väcka andra rasisters känslor. Ja, det var jättesvårt för mig att fatta.
På vilket sätt är det rasistiskt att berätta om verkligheten? Därefter medverkade jag i under Pela-rättegången och bildade en organisation, Glöm aldrig Pela-föreningen. Därefter träffade jag Fadime. Hon lovade mig att komma och hålla tal för Pela, men hon hann inte göra det. Då döpte vi om när hon blev hedersmördad till Glöm aldrig Pela och Fadime Riksorganisationen. Idag finns vi i 8 olika städer, bland annat i Göteborg har vi en fantastisk engagerad och aktiv arbetsgrupp. Vi har Suleyman Gassimian i arbetsgruppen. Vi har Helene Bergman som finns i arbetsgruppen och nyligen kom in i styrelsen också för hela riksorganisationen GAP. Vi har flera andra fantastiska engagerade personer som driver Glöm aldrig Pela och Fadime riksorganisationens olika arbetsgrupper i olika delar i landet. Vi är 5 personal idag. Och sen har vi också startat med goodwill-ambassadörer runt omkring i landet med kända personer. Där har vi till exempel Christer Fuglesang som är goodwill-ambassadör för oss. Vi har tidigare talman som är goodwill-ambassadör för oss. Vi har Migrationsverkets generaldirektör för att påverka Migrationsverket och deras ställningstagande till asylsökande som flyr för sina liv efter all krig och diktaturiska system i de länder som de kommer ifrån. Så vi har ju olika personer som är kända i Sverige som har egen nätverk för att kunna påverka dem. Och sen inom organisationen, vår verksamhet har 3 pelare. Det ena pelaren är stödverksamheten. Det andra pelaren är utbildningsinsatser i förebyggande syfte. Och det tredje pelaren är upplysningsbildande aktiviteter. Bland annat Fadime dagarna som börjar med en stor gala på Berns hittills, en stor internationell konferens i riksdagen varje år. Så vi försöker att berätta, synliggöra problematiken med hedersrelaterad våld, med kulturrelativister, rasister och islamister i det svenska samhället under hela året för att kunna påverka politiker så att de tar rätt beslut som påverkar verkligen den utsatta, mest utsatta målgruppens liv och framtid. Hur det ser ut i Sverige? Ja, vi har enligt MUFS, Myndigheten för ungdomar och civila samhällets frågor, har vi 70 000 ungdomar i Sverige som lever under omständigheter där de inte vågar berätta, vågar tro att de kan bestämma över sina livspartner i framtiden. 8 500 av dem är i riskzonen att bli bortgifta mot sin vilja idag. Karin Jödblad gjorde en ny utredning och det resulterade till att det har ökat. Det här var 2009 när det gäller MUFS. 2015 var det Karin Jödblad. Då ökade det till 125 000 ungdomar i Sverige. GAP har bedömt 5 hedersmord, misstänkte hedersmord eller hedersmord i det svenska samhället per år. Mörkertalet är minst dubbelt så många. Bara under 2016 hade vi 10 misstänkta hedersmordsfall. 2012 hade vi 12 stycken. Vi har i Malmö har vi mellan 3000 till 4000 utsatta personer av hedersrelaterad våld och förtryck enligt Malmö stad. Enligt Socialstyrelsen har vi 38 000 flickor och kvinnor som är könsstympade som bor i Sverige. Självklart alla är inte könsstympade i Sverige. Vissa av dem, eller många av dem, har redan varit könsstympade innan de kommer till Sverige. Några av dem blir könsstympade i Sverige med att hyra in sjuksköterskor från olika länder och betala resekostnader för dem så att de gör det blir billigare för dem. Eller under semesterresor där de åker till olika länder. I Sverige har vi 19 000 flickor under 18 år som är riskzonen att bli bortgifta mot sin att bli könsstympade i Sverige. Vi har accepterat 132 fall av asylsökande gifta barn i Sverige. Och det är bara de som själva har berättat. Inte de som inte har berättat, som är minst 10 gånger fler. Och inte heller de som deras ålder har
gått upp innan de kommer till Sverige. Att man har hört deras ålder och gift bort dem. En av dem, min syster bor inte här, men min mellansyster, som man höjde hennes ålder till 18 år när hon var 14 år för att kunna gifta bort henne. Vi har, Skatteverket har registrerat 130 män som är gifta och äger 2, 3 eller 4 fruer som bor här. Alltså rent lagligt enligt internationella privaträtten, trots att det kommer i konflikt med svensk grundlag om könsdiskriminering, om kränkning mot kvinnor. Vi har minst 15 balkonflickor i Sverige där det har rubricerats som självmord, ja, eller olyckor. En enda av dem har fått straff. En enda. Mekanismer bakom hedersrelaterat våld. Det är stora elefanten som inte många vill och vågar prata om det. Som bara generaliserar det som mäns våld mot kvinnor. Och allt är likvärdigt. Alla kulturer är likvärdiga. Alla religiösa normer är likvärdiga. Kulturen och religionen som mekanism. Och inte alla delar av kulturen och religionen heller. Om vi pratar om hederskulturen. Hederskulturen har funnits innan alla religioner. Hederskulturen, hedersvåld sker bland olika religiösa grupper. Och det spelar ingen roll vilken religion det är. Och vilken tid det är. Har fått makt. De första de ger sig på. Det är kvinnor och barn. I vilket land som helst. Och det är precis det som har pågått. Ingen religion i världen har startat igång kampanjer mot hederskulturen, mot hedersrelaterat våld. Vissa av dem har upprätthållit den på olika sätt i samhällets system. Vissa av dem har gjort lagar av den, implementerat dem som sharia-lagar till exempel. Vissa av dem i vissa länder, till exempel i västvärlden, har man försökt att sekularisera till exempel gamla testamentet. Det finns gott om kvinnofientliga texter i alla religiösa texter. Men det beror på hur man implementerar den i vardagen, i systemen. Om religionen är gift med staten eller inte. I Sverige har vi inte, religion och stat har ju skilt sig för många år sedan. Men ändå har smugit in sig från bakdörren på olika sätt. Och ju mer man tillåter den att komma in, desto mer islamismen och islamister kommer att kräva mer utrymme i det svenska samhället. Så det är väldigt viktigt att man kritiserar religiösa normer och värderingar, religionen i makt, innan man kritiserar hedersrelaterat våld, förtryck och kopplingen till just islamisters agenda i det svenska samhället. Och sen är det också jätteviktigt att man ser skillnaden mellan beväpnade islamister i Syrien och Irak och andra länder och sen muslimer, men också icke-beväpnade islamister med slips och kavaj, en av dem satt som minister i Sverige, och muslimer. Så att man måste ha mycket kunskaper om vad muslimer är och vad islamister har och vilken agenda de har för att implementera religiösa normer och värderingar. Nu kommer jag till viktigaste punkten då. Det där processen, hur kom det sig att de fick mer utrymme? Hur kom det sig att Sverige ser ut som det gör idag? Hur kommer det sig att religiösa traditionella krafter har fått utrymme och fått fram sina positioner? Det handlar om inte till 100%, men det handlar mycket om integrationspolitiken. Integrationspolitiken har varit utifrån identitetspolitiken. Vilken etnisk bakgrund man har, vilken religiös bakgrund man har, det är det som har varit kriterier för att kunna bli inkluderad i det svenska samhället, i politiken och i samhällets institutioner. Och det var precis det som gjorde så att Mehmet Kaplan och andra kunde få röster, muslimska röster,
och fick plats inom Miljöpartiet. Och sen fick ännu mer plats och blev minister i det svenska samhället. Så att man köper muslimernas röst som de själva islamisterna utnyttjar. Som själva islamisterna inte ser ut som tillräckligt muslimer. För att kunna få lura svenska blöögda, naiva och nu för tiden envisa politiker. Eller ansvarslösa politiker. Och det bidrog till, det här identitetspolitiken bidrog till också att de kom med krav på kollektivistiska rättigheter. Att kollektivet vill ha positiv särbehandling i det svenska samhället. Just på grund av vår religion och vår kultur måste vi bli bemött på det och det och det sättet. Till exempel, våra barn kan inte gå till olika lektioner. För våra barn får inte göra det. Våra barn måste göra det här och det här och det här. Och så fort man sa det tillhör till vår religion och kultur. Ja, okej. Nu har vi bockat av. Och sen, de lyckades också under den vävan att ändra på ordet solidaritet, som är Sveriges varumärke, till tolerans. Att man måste tolerera. Tolerera vad? Intolerans mot individer bland de här grupperna. Och det som politikerna gjorde var att blunda för hur individer kränks, hur individer diskrimineras av de rättigheter som ska finnas tillgängliga för alla. På grund av kollektivistiska rättigheter eller positiv särbehandling. Och det är i samma veva att det här hänsyntagande, kulturrelativistiska synsättet, även när man visste att delar av religionen, delar av kulturen kommer i konflikt med mänskliga rättigheter. Delar av kulturen menar jag att om det skulle handla om mat, musik, dans, ja. Inte om hur du beter dig, hur du behandlar andra, hur du klär dig. Inte om hur vi är och handlar om vår sexualitet, vår självbestämmande över våra kroppar. Utan, eller när det gäller religionen, hur mycket man går till moskén och ber sin bön. Hur många gånger man ber. Det handlar inte om religionanvändning på det privata planet. Det handlar om hur man försöker använda religionen för att begränsa vår frihet som maktmedel i familjer och sen även i samhället kräver det. Och sen parallellt med det har vi också fått se och höra hur mycket statsbidrag går till de här religiösa krafterna. Ju mer de får pengar, desto mer problemet med hedersrelaterad våld och förtryck ökar, desto mer våra arbeten fördubblas för varje dag. Och sen har de också bidragit till att de här pengarna, hur de har använt pengarna till att producera enklaver i det svenska samhället. Att göra segregation istället för integration. Att göra bidrag till könsapartheid istället för jämställdhet i det svenska samhället. Under namnet religionsfrihet och det där producerade falska kortet, förbrukade falska kortet. Islamofobi och rasism, om du inte går med på de här kollektivistiska rättigheterna. Och lösningen från politisk håll tyvärr har ju också blivit att Schyman, tyvärr, Sjöstedt, flera andra har predikat för könsseparatistiska aktiviteter. Det är aldrig lösningen på det problemet som vi ser. Det leder aldrig till jämställdhet. Det leder till segregation. Det leder till könsapartheid som vi har själva rymt ifrån. Istället för att fokusera på civila rättigheter och skyldigheter gentemot svensk lagstiftning, gentemot kvinnokonventioner, gentemot barnkonventioner i det svenska samhället och i andra länder också. Så jag vill avsluta med att vi måste bli mycket, mycket tuffare mot politiker som blundar för islamister. Vi måste bli mycket, mycket tuffare mot andra traditionella religiösa krafter som kräver kränkning av våra rättigheter under namnet religionsfrihet, under namnet rasism. Det är rasistiskt att man blundar för något våld som man ser det pågår framför våra ögon. Det är inte rasistiskt att man bryr sig, att man ifrågasätter och att man sätter krav på politiker.
Mänskliga rättigheter är globala och det ska vara globala oavsett religion eller kulturtillhörigheter. Tusen tack för att ni lyssnade.